Idag ska vi testa lite julgodis. En juleskum, äpple och kanel. 2021, en nyhet alltså. Det är spännande. Sen har vi tumle av polka. Polka gris. Och vi har Christmas. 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 Christmas hit. Och vi har en julhjärtan. Vi har en julhjärta med pepparkakor och sånt. Ja. Vilket ska vi börja med? Vi börjar med den här. Fatser. Christmas hearts. Hearts. Jag tar två. Jag tar två då. Ja, de här var goda va? Var det inte det? Mm. Mm. Pepparkakssmak med någonting vanilj kanske. Jag ger dem här då. Jag ger dem tre. En trea. Jag ger dem en trea också. Det var en bra betyg. Ja, så ska vi testa den här då. Tumle, bolka. Bolka, gris. Har du två? Vad orättvist! Jag har smakat dem. Har du redan smakat dem här? Ja. Polka mint står det. Polka mint. Jag har inte smakat dem, men jag har redan smakat dem som mamma. Ja, man känner verkligen min smak och polka, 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 vet du. Polka, polka. Polka, polka. Jag ger dem tre igen. Ja. Nej, men en trea blir väl bra. En trea blir faktiskt jättebra. Helt okej. Vad ger du då? Trea. Trea också. Får jag trea? Oh, jag ger också faktiskt ett trea. Någonting jag skulle kunna tänka mig köpa en gång till. Jag vet inte. Tveksamt faktiskt. Fast de här hjärtorna, de tror jag kan köpa en gång till. De var goda. En påse kvar. Ja. Vi har ju testat med de här julkranarna, du vet. Ja. De här gröna har vi testat. Sen har vi testat de här vanliga. Originalet. Så det här är någon nyhet då. Som har kommit. Nej, men det är med någon tredje påse också. Vilka var det? Jag vet inte. Det är tre. Vad var det här nu igen? Jag kommer inte ihåg den där tredje påsen. Men nu testar vi de här i alla fall. Äppel och kanel. Gimmi, gimmi, gimmi. Mm-hmm. Äppel och kanel. Det är en bra kombo tror jag. Tog ni två? Det är röd! Vad är det? Seriöst? Är du helt seriös? Vem är som är bäst? Är du helt seriös? Vem är som är bäst? Visst var de här goda? Det var de. Vad skulle du ge för betyg till de här då, busvalpen? Jag ger dem en kvå. En toa. En toa. Ger den en toa. Hur kan jag ge en toa? Vad äckligt med toa. Ja. Jag ger dem en bajs. Nej, men helt OK. Jag ger dem en två halv.
Eller trea. Jag ger dem okay. Etta först. Ja. Helt okej det här med. Ni får köpa och testa. Det är säkert många som redan har testat dem här, men helt okej faktiskt. Nu vi har testat alla de godisarna. Ja. Ni har ju faktiskt gjort en liten testvideo på några julgodisar. Eller hur? Ja. Det var väl allt för den här vackra gången då. Eller vad säger du?